välkomna till barnkyrkan! Oj. Kul att du tittar på mig just nu! Vi ska börja med dans som vanligt, därför tycker jag att vi ställer oss upp! För jag har sett att ni är lite dåliga på att stå upp där hemma. Så om alla ställer sig upp nu, allihop, även du och du, mamma, där, upp. Okej, nu kör vi dans. Då kör vi! Den bästa som någon någonsin haft. Inte supersmart och superstark, men att det är Jesus som kan allt. Jag har fått en superkraft, mer värd än en silverskatt. Inte flyga eller spruta eld, men jag kan be om vad som helst. Du ska få se vad Jesus kan göra. Inget är omöjligt när man ber. Vad du än ber så kommer han höra. Vad du än ber så kan han göra mer. Han är snabbare än blixten, starkare än lejon, och han har vartenda ljud. Han är både högt över molnen och i mitt hjärta med en kärlek utan slut. Han är snabbare än blixten, starkare än lejon, och han har vartenda ljud. Han är både högt över molnen och i mitt hjärta med en kärlek utan slut. Han är super kul. Mamma, att hon är snäll och schysst. Att hon finns. Mamma är. Jag tycker att din mamma är pinsam. Varje gång. Mamma är pinsam när hon ska leda barnmöte. Hon brukar sappa. När kan du bli arg på din mamma? När hon slöar. Vad heter det? När hon slöar. Slöa. När vi ska gå och lägga oss. För att hon säger till. Mhm. När jag hade choklad när jag ska ha det. Du är ständ, du älskar mig. Grattis mamma. Jag älskar min mamma. Nu har vi kommit till min favoritdel. Och det är att kolla på era bidrag som ni skickade in från förra veckans utmaning. Så här ser vi dem. Åh, det är så kort här. Min hemlighet är lagd. Bra jobbat med förra veckans utmaningar. Nu ska vi dra en vinnare och jag har en medhjälpare här som kommer att hjälpa mig att snurra på hjulet. Så välkommen in! Här har vi Bert. Han ska hjälpa mig att snurra på hjulet. Så då kör vi helt enkelt. Tjena och välkomna till min show! Oj, jag tror jag börjar vänja mig vid det här faktiskt. Att det alltid är så här. Nu är det samarbetsövningar vi ska göra och vet ni, tillsammans är vi starka. Ja. Nu ska ni samarbeta. Ni ska försöka få... Ni ska ju ta den här pennan då och så ska ni snurr ända in i mitten där. Härifrån och dit. Är ni med? Banan här, den är ju fin, men ni kan göra den ännu finare. Det är er tur nu att göra denna utmaning. Ni får gärna skicka in till oss så vi kan se de fina banorna. Och talar jag i skänket. Nu är det dags för min favoritdel. Vi ska öppna brevlådan. Bä! Ser ut som att det saknas lite. Kan det vara bebis?
Jag tror det står bäst. Gud tycker att jag är bäst. Och du är bäst. Att vi är bäst. Det tror jag. Vänta, det var ju något mer i... Oj, oj, oj. I brevlådan. Oj! Vad mycket grejer. Ja, det får för mycket. Okej, det är en lapp här. Det borde ju betyda att det är där jag ska läsa. Om det förlorade fåret som kom bort. Okej. Det var en gång en hel... Ah! Hej Frida! Välkommen! Välkommen! Du skulle precis börja läsa om det förlorade fåret. Så du är välkommen att lyssna. Och njuta. Mm. Mm. Det var en gång en hel... Ah! Glumsing av ljudet på mobilen. Åh nej! Det var Carl Henrik. Ja... Ah. Hej Carl-Henrik! Men hallå, vi skulle spela Pokémon Go! Åh, just det ja! Jag ska bara berätta för Frida hur det ligger till här. Hon är, jag spelar in här förstår du. Det är så att jag och Carl-Henrik, vi skulle spela Pokémon nu. Ah. Och det är jätteviktigt att jag kommer, för vi hade ju bestämt det och jag hade lovat att vi skulle komma och vi skulle så här leta efter shinies och sånt, för det är skitbra. Men jag tänker att om du fortsätter ja, läsa här, så läsa. Skyndar jag mig tillbaka, så kommer jag snart. Okay. Men jag ska bara... Men jag ska läsa för barnen där hemma. Ja, precis. Liksom. Okay. Gör det. Ja. Hejdå! Jag kommer snart. Det var en gång en herde som hade 100 får. Och han kände dem allihopa. Han älskade sina 100 får. Fåren de var vita och de var svarta. Och de var fläckiga och de var randiga. En del var magra och en del var stora och feta. En del hade lite ull och så var det de som hade tjock, härlig, härlig ull. Massa ull. Och varje kväll när han hade ropat in fåren, han kunde namnen på allihopa. Och så samlat ihop dem i hagen, så räknade han dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Och så hela vägen upp till 100. Men en kväll så var det ett får för lite. Heden räknade 97, 98, 99, men han kom aldrig till 100. För det sista fåret var borta. Åh nej, stackars heden. Heden han såg sig omkring i hagen. Åh, det är Pikachu, sa han. Det är Pikachu som är borta. Vad tror ni att han gjorde då? Ja? Tror ni att han sa till sig själv att äsch, jag har ju ändå 99 får kvar. Vad spelar det för roll om ett av fåren är borta? Nej, det var inte så han sa. För den här heden älskade ju alla sina får. Och det här fåret som var borta, det var precis lika viktigt för honom som alla de andra. Så han tog sin vandrarstav och så gav han sig iväg. Han gick över kullar och fält och för att leta efter fåret som hade försvunnit. Jo, till slut då när herden nästan hade gett upp hoppet så hittade han fåret som hade försvunnit. Och det satt fast en massa sticksiga grenar på fåret. Herden blev ju jätteglad och han hurrade och ropade. Och han var så glad att fåret var tillbaka. Välkommen! Är det du som är fåret som... Du som är fåret? Åh, vilken fantastisk heder du har. Ja, du älskar honom, jag förstår det. Han är ju fantastisk. Men jag funderar lite på varför du gick bort från de andra. Var du var hungrig? Var det liksom att gräset såg mycket grönare ut? Det såg godare ut. Såg du någon
snygg tacka kanske. Nej. Ja. Och så tänker jag så här, var du inte rädd när du gick bort från alla andra? Åh, det var mörkt och det blåste. Du var rädd. Var det kallt också kanske? Och alldeles ensam var du. Och så kom din herde tillbaka. Hur var det? Han bar ju dig liksom över axlarna tillbaka till de andra fåren. Det var en toppen. Det var en häftig åktur. Vad härligt. Ja, men du måste ju verkligen, verkligen älska din herde. Han är ju fantastisk. Och han bryr sig så mycket om er allihopa. Ja, jag förstår. Du måste ju till din herde nu. Han längtar ju efter dig. Okej, tack för att du kom då. Hej då! Oj, nej men... Carl Henrik var ju... jag hade en shiny... vad hände? Ja, alltså det var ett får här. Och den poff, och så försvann den. Och sen så poffar du in här i bilden. Oj! Ja, men i alla fall, det har varit ett fåren. Jaha. Fåret från berättelsen, vet du, som Jesus berättade. Det förlorade fåret har varit ett besök. Oh, jag är ju starstruck, vad tråkigt att du missade det. Ja, men det var synd faktiskt. Oh. Ja, men berätta. Ja, men jag har verkligen fattat att Gud älskar oss. Precis som den här herden älskar sitt får. Wow. Så att han går ut och letar efter det, fast han har så många andra får. Mm. Och att Gud gör likadant med oss. Var och en av oss är lika viktig. Han älskar oss allihopa. Och det är coolt att han verkligen vill hitta oss. Och att han verkligen letar efter oss. Och anstränger sig för att han ska hitta oss. För att han älskar oss så mycket. Och även om vi går iväg. Eller om vi gör något fel. Om vi säger något dumt. Eller ljuger eller något. Så vill han hitta oss igen. Och lära känna oss. Wow. Han älskar oss så. Cool. Vi ber då. Vi ber tillsammans, det gör vi. Här är Gud, här är jag och här är vi. 1, 2, 3. Nu så ska vi be. Jesus, jag tackar dig för att du älskar var och en. Att du älskar alla som lyssnar och att du älskar mig och att du älskar Frida. Jag tackar dig för att du alltid förlåter oss och att du alltid letar upp oss och tröstar oss när vi är rädda eller när vi har gjort något dumt. Och jag tackar dig för att du alltid förlåter oss och för att du ser på oss med sån kärlek. I Jesu namn. Amen. 3, 2, 1. Nu så har vi bett. Amen! Tänk vad roligt att fåret var på besök i vår barnkyrka idag. Och nu är det er tur att skicka in utmaningen, den här med pennan, när ni ska samarbeta genom en bana. Och ni väljer själva hur svår den ska vara. Och så skickar ni in den. Så kommer ni att kunna vinna bra priser. Jag lovar. Så vi kommer skicka hem till din brevlåda. Så skicka in. Det börjar liksom närma sig slutet nu. Och nästa gång är det ju sommarfest. Sommarfest, sommarfest, sommarfest. Därför hoppas jag verkligen att ni kommer kolla. Ha det så bra. Hej då.